I veckan så släppte Elisabeth Höglund sin biografi där hon berättar om sin långa karriär som journalist och bråket som fick henne att lämna Förkväll. Och i veckan har hon varit runt på bokhandlar i hela Sverige för att prata om sin bok. Hallå! Hallå, nu är jag här! Hallå! Nu, ja, du där borta. Du kan komma hit och ställa dig här. Ja, hej, hej, hej. Ja. Jag lägger den här så kan du bara... Så kan du ta den sen efter du har tittat klart på den boken så kan du ta den där. Så. Jag lägger den här. Får du ta emot den för nu är den på väg över kanten här, förstår du. Får du se vilken sida du står på. Om du ska också ställa dig i den här mobbningskören mot mig. Jaha, det gjorde du minsann. Alltså nästa gång Nobelpriset delas ut då kommer jag att kräva att jag ska ha Nobelpriset. Och en annan kränkning det är det här med bokmässan. Att man hade den 2 veckor innan. Min bok gavs ut. Du var ju på bokmässan, Elisabeth. Ja, jag var på bokmässan, men det var ju bara fullt med böcker. Det var ju ingenting om mig. Eftersom vi på sensommaren hade kommit överens om att jag skulle stanna... Hallå, hör ni vad jag säger till er? Du lyssnar på mig. Ja, vad bra. Underbart. Då läser jag för dig. Men nu hade Axelsson ändrat sig igen. Nu ville han att jag... Hallå, ursäkta mig. Ursäkta, bilen, du stannar där. Jag får bara... Hallå, ursäkta. Ja, det är viktigt. Därmed var konflikten mellan mig och nyhetsledningen. Nyhetsledningen på SVT total. Mats Knutsson vill inte ha någon konkurrens från mig. Jag känner mig förflyttad till mitt barn och samhälle.